Kul att vara i Jord. Kjell Helvall heter jag som sagt, ordförande kommunstyrelsen i Lidköping. Vi har ju samarbete i Skaraborg, så vi träffar ju varandra, jag och Katrin, en gång i månaden ungefär. Bra initiativ ni har här. Vi fyllde ju 550 år i Lidköping för några år sedan. Och vi gjorde inte på detta vis, utan vi hade ett tillfälle. Men det här är ju nu alldeles utmärkt idé att vi får komma och både visa upp oss själva och samtidigt ett litet sånt här arrangemang då en lördag som är. Så en väldigt bra idé. Jag ska ta med mig den för framtiden. Jag funderar naturligtvis på vad Jo och Lidköping har gemensamt och kom fram till att vi, tittar man på historien, så är, bor vi i Skaraborg och det är en underbar plats här på Jo. Mycket fin natur, det syns ju verkligen att människor har bott där, inte varken i 550 eller 600 år, utan vi har ju bott här i tusentals år. Det har vi bevis på och ni har bevis på det. Och de här gamla boplatserna är ju också att det blir väldigt finbyggd kultur, vi har odlar eller håller landskapet öppet och överhuvudtaget är det väldigt vackert här. Sen är ju både Lidköping och sjöstäder, och det är ju sitt till naturligtvis för livskvalitet. Något som jag trodde faktiskt att Jo var lite större än det. De flesta kommuner i Skaraborg ligger ju så här kring 10 000, men vad vi har här, det är ju verkligen, som jag sa, det livskvalitet. Och vi behöver kanske inte alltid hålla på och sträva efter att vi ska vara så stora. Givetvis så måste vi ju se framåt och utveckla oss, annars blir det stagnation. Men det viktigaste är som sagt att vi människor som bor har valt här att vi mår bra. Och framförallt i Skaraborg, när vi tittar på sådana här siffror, så mår vi väldigt bra. Vi kan också ibland tycka att vi har väldigt hög brottslighet, men det är ju ingenting. Vi har faktiskt lägt i Sverige här i Skaraborg. Och det ska vi naturligtvis vara stolta och glada för att vi har som bra situation överhuvudtaget. Möjligtvis att Läckö, slott och Biskopsborgen och den delen, att vi hade något gemensamt där. Det var ju en plats som man sen gick över Vänern till att gå till Norge och Nidaros. Och eftersom er historia föll utav kyrkans män, så är det nog så att det var att vi redan tidigt hade den sambandet med mellan oss. Jag vill naturligtvis passa på att gratulera kommunen och staden. Jag tittar lite på de här låtarna, så vi spelar ju inte musik som är 16 år gammal. Det enda jag kom fram till när jag kollade lite, det var att ni 1952, det året som jag föddes, slogs ihop med Grevebäck. Och då blir ju Jord lite större till ytan. Vi kommer att spela en låt från 1949 och en från 1948. Så vi har i alla fall lite nära den kommunsammanslagen som var 52 då. Och det är liksom, man tror inte att den här låten är från en låt, jag tror Arken är Midnight, som skrevs 48. Och det visar ju på att det är med rock då, det är ingen ny företeelse, utan det är ju, som jag säger nu, musik för pensionärer. Inte en gåva. Hjälp oss själva genom att ni får ett pass här som ni kan ge ut eller lotta eller ge ett anställe eller något annat. Grattis! Tack så jättemycket, Kjell! Ett stort tack för detta, och som Kjell sa, vi har mycket samarbeten och många, många gemensamma saker ihop med Lidköping, och vi har ju se till att folk har kunnat färdas ifrån Jo också. Precis som du sa, mot Norge, så tror vi att Jo har uppkommit utifrån det att munkar tog sig över till andra sidan Vättern just ifrån Jo. Och det lär ju vara så att en munk hade utbrustit när han efter en ovanligt stormig seglats klev i land här i Jo, att hic jacket otium, här vilar friden. H-J-O. Initialerna på de här orden blir ju Jo, och därav kanske vi har fått våra namn. Nu tror väl jag att friden just nu inte kommer att vila så länge till över detta torg, utan när vi släpper Kjell och hans killar lösa här, så blir det nog riktigt drag.
Men vi är små här i Jo, men vi hörs mycket och det är ju roligt att du trodde att vi var större, för då har vi ju lyckats med att synas och verka här i vårt område, och vi ser fram emot mycket mer gott samarbete med Linköping och alla andra kommuner i Skaraborg. Ett jättestort tack för de gåvor vi har fått ifrån er, och jag hoppas att vi ska kunna fortsätta ha sådana här utbyten, precis som du sa, även om inte vi fyller år så kanske vi kan byta den här typen av tjänster och happenings med varandra för att förstärka hela vårt område. Så ett jättestort tack till er i Lidköping för den fina gåvan vi har fått här idag. En stor applåd till Lidköping. Tack ska du ha. Förskönar våra drag, och att verkligheten svångats i en links där vi ska synas för att veta att vi finns. Hjärtligt. Ja, det var Totta Näslund-låten, Stort att vara liten. Okej, då ska vi ta och avrunda det hela lite lugnt. En låt som jag alltid glömmer av vad den heter. I need your love so bad. Det var det jag ville ha reda på, att de skulle säga till mig. I need your love so bad. I
need a soft voice to talk to me at night. When the lights are low and it's time to go, that's when I need your love so bad. I need some lips to be next to mine. I don't want you to worry, baby, I know that we never gonna find some fight. But when the lights are low and it's time to go, that's when I need your love's back. So why don't you give it up and bring it home to me, or write it on a piece of paper, baby, so it can be read to me. Tell me that you love me. Stop driving me mad, because I need your love so bad. I need a soft voice to talk to me at night. Don't want you to worry, baby, know that we're gonna never find some fight. So listen to my plea and bring it home to me, because I need your love so bad. Tack så mycket. Tack så hjärtligt. Tack, tack ska ni ha. That's all right now, my anyway.
Tack så mycket.